namn är Emilia Hall. Hej, jag heter Elias Bjergvide. Hej, jag heter Anna och jag är 22 år gammal. Jag är 27 år. Jag är 36 år. Jag fick mina första symptom i 7an, 8an, 9an. Jag fick min diagnos 2012. Och jag har ME. Jag måste ta vara på de människorna som faktiskt finns runt omkring mig, som faktiskt vill hjälpa mig. Åker och handlar åt mig, håller mitt hår när jag behöver kräkas, duschar mig, hjälper mig att ta bort mitt smink, masserar när jag inte klarar av att sitta upp, hämtar mediciner åt mig på apoteket, lagar mat åt mig. Det är för mig det finaste jag har här i livet. Min dröm, det vore att bli så frisk att jag skulle orka stå på scen igen. Att så här, stå där, få folk att skratta, det är typ det bästa jag vet. Det är här jag spenderar mina dagar. Här, det blir så här när man lever i sängen. På något sätt kan distansera mig från min kropp när jag är i skapandet. Och då blir det som min fristad. Det ger mig väldigt mycket livsglädje att tänka på att det faktiskt finns en framtid för oss sjuka också. Forskningen går framåt hela tiden. Man testar nya mediciner, nya sätt att hantera vardagen på, och jag har hopp och jag har tro på att det finns ett liv med ME som är värt att leva. Och det känns skönt att ha kommit till den insikten. För det hade varit jävligt tråkigt för alla om jag försvann nu.